Ja, jag är hans betjänt idag, så jag ska visst göra en video åt han. Så vi går in i min jakt, och lite av att bygga i kreativ lobby, det är det. Ja, jag vet, jag är så snäll. Vänta. Kan jag bara sätta... Ja, skitsamma, jag bygger. Så... Så... Nej, det blev för mycket. Så... Och sen så inte gå igen mina väggar, det är inte bra att göra. Så, och sen så ska man sätta ut en shopping cart som kom i season 4, men Epic Games som patchade den för den var för OP, för man kunde inte göra ett skit med den. Det var för OP för man inte kunde göra ett skit. Okej, ja, kom igen, hoppa in. Yeah boy! Vi är fel! Vad är det för island? Shit, vad långt vi hoppar! Nej, jag spanar bara i luften! Nej, okej, jag går back to hub, Kom. Okej, jag fattar. Alltså, jag fattar inget skit av vad du pratar om. Jag kan hoppa in i den och så visar vi hur man gör. Tänk om jag blir laserbeam. Och sen, så hoppa på dem. Man ska sätta dem på mega high. What the fuck? Jävlar! Oh! Kolla så mycket poäng jag har! Nej! Oh, nej! What? Vi har telefon! Vi har telefon! Hallå! Gå till Greasy! Vi kan gå under! Tryck på en! Nej! Man dog! Jag kunde se! Jag dog! Shit! Jag har fortfarande telefonen! Vi skulle fan göra en video av att vi skulle göra... Nej! Oh shit, nej men Greasy är typ sönder! Vänta, jag måste... Oh shit, vad snabb man går under! Vad heter glitch som funkar också? Season 10. Vänta. Vänta, en. Så. Nej, jaha, man måste. Nej, oh shit, så snabbt jag går. Jag kan inte ha tre gånger, alltså, att jag går så snabbt. Jag kan se igenom. Nej, husen är borta! Det är bara toppen som finns! Kom in med dig! Vänta! Håll det fuck up! Nej, men hallå! Hallå! Du vet... Detta huset här... Ja, alltså, det är bara taket som finns som har tagit bort resten av sakerna! Det är bara taket som finns! Husen är inte kvar, så är det typ berg, alltså inte isberg längre, det är typ så här vanliga. Så alla som ligger ut Greasy kommer tillbaka sånt, så de är säkert fake. Jag tror det kommer komma,
Det kommer komma en sån här rift här som det är i, vad heter det, i Megamall. Jag är inne i isberget. Okej. Vänta, jag måste se här. Det enda vi gör är att veta vad som finns. Vi kan ju göra vad vi vill, det enda vi vill. Nej, shit. Åh, det var en typ trakt, nej, en lastbil. Nej, en buss. Ja, jag ser jag ser nästan allting. Det är bara mittenhuset som är kvar. Ja, vänta. Åh, oh, shit. Väntlingen är kvar. Där får jag såra mina. Vänta, hur fan kan hela monstret, eller det stora monstret få plats i detta lilla? Och monstrets öga, som var, alltså det är hans huvud, var här, typ. Det var... Jag vet. Det vet du, vi kan gå igenom allt. Det betyder att Greasy kommer komma tillbaka, för man kan inte gå igenom den. Det är Greasy kommer tillbaka. Alla vet den. Let's go, boys. Boys, det är bara att se positivt eller inte negativt. Jag kan inte köpa saker från Bentleyen. Kolla! Jag tog bort det. Nej! Jag tog bort patch. Den här genomgrejen. Bli genomgrejen. Ja, och sen tog bort den. Inte där nere. Det är ingenting som är coolt här liksom. Alltså inget i Polar Peak. Jag vill gå in här i Frosty Flight. Men alltså det är typ inget som är under mappen. Allting ovanför. Men jag vet träd och sånt är typ under mappen. Kolla. De står under mappen. Åh! Oh, jag såg ett hus! Jag såg ett hus under mappen! Kom! Kom Ali, kom! Ali, kom! Jag såg ett hus! Oh, här! Det var här! Det är ett hus här! Som fanns innan! What? Jag visste inte att det fanns! Det är träd också! Kolla där nere! På hela detta isblock! Oh my god! Kolla, när man går nära Greasy så dör man! Oh shit, vänta. Jag måste titta. Nej, åh, ja, husen är helt borta. Det är bara taken på isen som är kvar. Jag kan gå under mappen i tilter. Oh my god, det är bara jord och vatten. Åh, loot lake. Nej, hallå, min telefon är borta. Men nej, jag kan fortfarande gå under mappen. Nej, oh shit! Jag dog i tilter! Tänk om de ändrar tilter igen! Nej, jag gick in i riftzonen! Jag har inte min telefon igen! Oh shit! Jag har inte min telefon! Eller jag vet... Varför är det så inzoomat? Det går inte att så. Men vänta, va? Man kan inte se. När man går in i tilten så ändras mappen. Ja, vadå, ja, sen kolla, gå ut och så ändras den. Nej, vi tappar vår mobil. Varför gick in i tilten? Men ändå. Ja, okej, vänta. Jag vill kolla igenom loot lake. Vad som kanske kommer ut. Det enda vi skulle göra var i kreativ lobbyn att man skulle bygga. Men sen blir det något helt annat att man kan glitcha under mappen när det är greasy och sånt. Ja, point. Jump in, bro. Ja, så. Och jävlar. Okej, det var inte så mycket. Yeah.
shit. Oh, vänta, din mapp var på andra sidan innan. Vänta, tänk om det är någon av kreativ. Det är kreativ. Det är någon annans kreativ. What, man går under mappen? Ja, jag vet. Du vet de som är på loppen. Jag vet. De som man kan välja. Ja, okej. Vi stänger videon för vi glitchade för mycket. Hallå, vi kan inte göra mig glitch för då kommer de fan reporta oss. Jag måste stänga av videon för det. De kommer reporta oss. Ja, okej, jag stänger av den. Vi ses senare, YouTube glitch. Ja, okej. Jag stänger av. 3, 2, 1, hejdå.